Vi är på vårt livsäventyr i Murcia i Spanien för att adoptera en gatuhund. I dagens avsnitt så jobbar vi på hundhemmet och besöker faktiskt ett horse rescue. Men hela dagen börjar lite dramatiskt. Vi är på väg till stallet när en hund från ingenstans dyker upp mitt på bilvägen. Flera mötande bilar kör fort förbi utan att sänka farten. Alla är snabbtänkta och fattar att vi snabbt måste fånga in hunden innan han blir överkörd. Marcus försöker springa och blocka vägen, men hunden är förvirrad och rädd och lyckas ta sig förbi. Samtidigt så blir det stressigt och fler bilar kör snabbt förbi. Men till sist, tack vare Marcus, så får vi tag på honom. Bra Marcus! Och Bolt, som Marcus faktiskt fick lov att döpa honom till, har blivit mycket lugnare. Han drack lite vatten och nu har han fått vila lite grann. Vad duktig du var. Du var så duktig. Berätta vad som hände nu. Ja, han var livrädd. Han bara stod och högg. Eller så... Så var så hade jag tagit av mig tröjan så lät han bita på tröjan. Marcus, you're the best! Du är riktigt bra. Du var duktig. It worked. Så det som hände nu var alltså att vi körde bilen och sen så såg vi en hund som sprang på vägen. Och det betyder att antingen har den rymt eller så har någon bara släppt ut hunden och skitit i den liksom. Så att det är såna här hundar Chris räddar hela tiden. Och den var ju så himla rädd så det var svårt att fånga den. Så att det var därför vi fick köra så mycket och sen var den ganska aggressiv. Så Marcus var jätteduktig och liksom så här stoppade den med liksom tröjan. Så att nu fick de tag på den och sådär. Men det var ett jäkla projekt alltså. Nu är den var ju lite rädd och grejer. Men nu är den infångad så nu kommer de kolla chippet på den och se om vi hittar någon ägare och förhoppningsvis ringa den ägaren. Men Marcus gjorde en fantastisk insats med att liksom fånga upp honom i tröjan. Och så kunde Chris ta honom sen med vårat koppel. Ja, så nu är vi framme vid det här stallet då. Horse Rescue-stallet. Ja, så att nu har de precis kollat om hunden hade ett chip, vilket den måste ha i Spanien. Alltså det är lag på att man ska ha hunden chippad. Och nu hittar de ingenting, så att det här betyder att det inte ser så jättebra ut. Liksom. Vi testade faktiskt chippet på Tyke och då hittade de chippet direkt. Så att chipmaskinen fungerar, om man säger så. Men nu är det dags för en rundtur på gården. Alltså vilken gård, det är både hästar, det är ankor, det är hundar, det är en åsna. Vad är det här? Det är så häftigt. Häftigt att ha liksom skogsskydd. En segel. Så på det här hästrescuet så har Pedro tagit hand om hästar som har haft det mindre bra. Han har även räddat många hästar ifrån slakt. Och vissa av hästarna som mår bra är mer i hans verksamhet. Där de har bland annat terapi, pyssel med hästar och ridning för människor med funktionsvariation bland annat. Nej men alltså det här är ju helt fantastiskt att vi är här. Alltså på ett liksom hästrescue. Alltså det är sånt lugn här på gården. Alltså det är ju fantastiskt. Jag fattar inte riktigt vad som hände. Vad hamnar vi på för äventyr, Marcus? Jag fattar ingenting. Det här var inte planerat. Tur du följer med, tycker jag. Va? Wow. Här skulle man vilja bo. Ja, Marcus är ju sugen på att flytta hit. Jag kan ju berätta lite vad du känner. Nej, men jag känner så här, ska vi inte köpa en gård i Spanien? Hade inte det varit någonting? Alltså bara atmosfären här, man blir lugn direkt. Ja, Johanna, du helt enkelt ska du rida. Jag är inkastad här. Det här är alltså terapihästarna som de använder till liksom
lektionsridning och pyssel och sånt. Men de här hästarna är liksom en del av deras verksamhet och att det kommer hit folk och pysslar och får ta hand om. Och även barn med liksom lite svårigheter, om jag förstått det rätt, kommer hit och får umgås med hästar och lära sig lite. Det är fantastiskt. Här. Oj! Oj. Wow! Oj. Nu ska du göra samma sak. Men alltså det här är så fantastiskt. Alltså vi hamnar bland främlingar och är så välkomna och nu ska Johanna rida och ja, det här är bara helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Ja, det här känns ju spännande. De rider ju då bettlöst. Det är ju som sagt terapihästar som har haft det tufft. Så att vi får väl se lite grann. Det blir spännande att se hur, vad det är för typ av ridning. Liksom. Vi är lite inkastade i det här. Vi hade inte tänkt att vi skulle rida, men det funkar ändå. Ja, fantastiskt. Det är spännande att få se deras terapihästar. Det här, ett roligt jobb hade ju faktiskt varit att åka ner hit och jobba med just alltså, utbildning av hästarna. Mm. Lära dem saker och sådär. Och liksom det ska funka i verksamheten. Men det verkar ju som att de gör väldigt mycket grejer. Och mycket liksom handarbete och så. Y encontré las terapias asistidas por caballos, la hipoterapia. På deras språk och på deras hästar. Det är kul att få en ridlektion på spanska liksom. Men han kan busa lite grann och de gör ju lite som de vill liksom. Jag skulle vilja haft dem lite mer lösgjorda och liksom jobba lite med form och så. Men nu är det ju bettlöst och det är lite mer fritt liksom. Jag ser den galoppen. Ja. Det där gick ju så bra. Duktig. Moving in. Kul. Ja, spännande. Helt annat. Han trött nu. Ja, så här står vi då. Medan du var störd. Ja, finisar. Han är nöjd faktiskt. Lyggubben. Jättekul att se. Ja. Bara vara i ett spanskt stall. Ja, det är ju sjukt alltså. Ja, de är så trevliga och liksom så intresserade. Och ja, spännande. Man förstår ju liksom, jag har pluggat lite spanska, men man förstår vissa ord och de vill förstå. Mm, det går ju att kommunicera, så har vi en som kan lite engelska. Ja, det var ju tur alltså. Ja, så han har blivit tolken. Det här var ju en väldigt spännande resa kan man ju säga. Det började lite dramatiskt. Ja men precis, den här hemlösa hunden som sprang på gatan. Ja, vi vet inte om den är hemlös än, men den har ju ingen chip som vi såg. Men vad duktig det var så fångade den. Den har varit med här och vilat nu när vi var i stallet. Ja. Och sen att vi fick rida och komma till det här centret var ju bara helt galet. Vad hände? En lektion av Pedro. Ja, det var ju verkligen så här liksom fri ridning och liksom de här terapihästarna och allting. Alltså wow. Så att det var ju jättespännande och bara alltså miljön på stallet, hur det bara alltså lugnet och alla djur och så, det var väldigt fint stall. Alltså det var, atmosfären var fin. Man kände att man bara ville bo där. Ja, du vill ju flytta dit. Ja, man vill köpa gård här nu och flytta hit. Ja, det kändes ju oj. Ja, så nu ska vi åka hem igen och faktiskt käka lite. Ja, kul. Mm. Har du sett att det är apelsiner på? Ja, det är helt galet. På vanliga träd på gatan. Stort.
morgon. Nu är det en ny dag. Klockan är strax efter 6. Vi hörde alla hundar vakna, så då kastar vi oss upp. För nu ska vi hjälpa Chris med hängnet. Och här ligger ni. God morgon. Oh. Vi är lite trötta. Alltså, det är lite svårt att sova just nu om jag ska vara ärlig, för att det är så mycket förväntningar och så mycket tankar och pirrigt och spännande och nervöst, och det är mycket liksom som händer. Men idag ska vi hjälpa Chris, och sen ska vi umgås massa med Grace. Hon har ju verkligen valt in henne nu liksom dag för dag, att hon har fått vara mer och mer med Tyke och mer här i husbilen. Så att umgås med henne och sen hjälpa till i hängnet. En kul dag. Ja, verkligen. Promenad, så det var ju perfekt nu inför att vi ska liksom gå ut och jobba med de andra hundarna, så får han vara här en liten stund. Kan jag få handduken, Marcus? Torka dina tassar. Så. Ja, han är ju en ganska morgontrött kille, så att jag tror han kommer somna om nu, för nu har han kissat och bajsat och vi har gått en rejäl runda, så nu klarar du dig. Astrid. Okay, so today we are going to help you, and the first thing we will do is cleaning. No, I exit the dog in the park. Yeah. And the breakfast for the Nali is diabetic and need breakfast and dinner. Yeah. Okay. So we do that first. So hang on. Nu ska vi alltså släppa ut hundarna lite löst och sen ge dem frukost och sen hålla på och städa och fixa lite grann och så. Ja, men nu har vi släppt in alla hundar i lekhagarna, så nu kan vi ge frukost och städa lite. Sen är de ju väldigt olika, alla hundar här. Vissa är ju supersociala, vill ha massa kärlek. Vissa är lite mer försiktiga. Och liksom, Chris är så bra, hon liksom känner in alla hundars behov. Hon är verkligen liksom en hundviskare, eller vad man ska säga. Här är valpfrukosten. And this is for the special yes. Diabetic dog. Lighter sleep. De äter alltså frukost på lite olika ställen och så. Oj, kameran är helt skitig. Det är en hund som har varit i farten. Hej! Astrid.
Astrid har ju en hjärnskada. Så att hon, när hon ibland kanske springer lite konstigt och så, hon är inte halt eller så, utan det är en hjärnskada. Men liksom hon blir så accepterad och får vara med ändå, fast hon gör lite utfall ibland mot de andra hundarna. Det är som att de förstår. Och nu när hon ska äta så får hon vara, och får hon äta lite själv här. Det är ju en hund här som både har diabetes och är blind och har problem med benet. Men Chris ger henne olika mediciner och hon får äta specialkost och sådär. Så att hon har fungerat lite bättre här faktiskt. Så att hon kan ha det liv hon kan ha här, så får man se hur länge hon kan vara med liksom. Så länge hon inte har för ont liksom. Men det är ju fantastiskt att en sån här hund får en till chans här liksom. Alltså, det här hängnet är ju mitt favorit. Det är min typ av hundar. Alla nästan bråkar om att få kosas. Fan, man ska prata hem många alltså. Alltså Grace, alltså det är så häftigt. Hon ser oss långt ifrån och blir helt galen. Och nästan som att man klappar någon annan, då blir hon lite avundsjuk. Direkt alltså. Nej, alltså det är så härligt att Grace här verkligen valt oss. Ja, nu ska vi ner och städa och fylla på mat här nere hos de här hundarna. Mocka lite i hagarna. Och sen så sköljer vi rent. Och sköljer skålar och ger frukost. Nu så gör vi rent matskålarna. Och sen ska de stå på varsin sida. Så att de får äta på varsin sida sen vi fyller på maten. För det är precis som med hästar. Vissa är liksom jättelätta att mocka åt. Och vissa har så här spritt ut sig överallt. Och vissa bara så på ett och samma ställe. Den här boxen var ju bara... Ja, vad ska man säga? Sen är det såklart så att när det är så mycket hundar så blir ju ljudnivån ganska hög. Men de älskar ju verkligen Chris och sådär. Så nu när hon sprang upp så blev det lite lugnare. Men det är mycket ljud liksom och skällande och sådär. Ja, nu är det helt tyst. Skulle det inte vara skönt med en grep, Johanna? Jo, det hade varit jäkligt nice. Och jag tänkte så här, undrar om jag ska ta med en sån. Och så frågade jag så här, vad behöver ni? Så var det liksom så här, ja men det var hundsaker. Så att det var så här, det liksom flög i huvudet. Men nästa gång kanske vi tar med en grep. För att det hade nog gjort det lite snabbare än det här. Ja, verkligen alltså. En annan grej som många undrar är ju liksom så här, vad kostar det att ta hem en hund och så där. Det kostar ju 7000 ungefär att adoptera härifrån. Och man ska också veta det, att hundarna kommer liksom... De är vaccinerade, de är blodtestade, chippade så att de har pass och kastrerade. Så att man vet om det, att de åtgärderna är så. Så att man vet att man får en frisk hund hem liksom. Sen är det ju många som undrar liksom om vi vill ta med alla hundar nu när vi är här liksom. Ja, men man får ju verkligen ett band till
till väldigt många av hundarna. Ja, och de är så himla gosiga också. Det är som att de vill ha så mycket kärlek. Och då, det är klart att det blir jobbigt. Men samtidigt, vi bor i en liten lägenhet idag. Och vi hade inte kunnat haft liksom, fler nu. Nej. Men gå in på Susannes Dog Rescue på Facebook och titta om det finns någon hund för just er. Liksom. Ni kan erbjuda ett bra hem. För de är fantastiska hundarna. Ja, jättefina på olika sätt. Liksom. Men det är klart att man blir sugen. Så är det ju. Men, verkligen. Men det blir nog bra med två just nu för oss i alla fall. Vi börjar med det. Vi börjar med det. Ja, det händer grejer på det här äventyret. Jag kastas in i en bil med Alvaro för att kolla om hunden Ostos ben är brutet. Så att nu ska vi se om det är brutet eller inte. Vi hoppas att det bara är svullet. Det där noche. Så att de har röntgat honom och det såg jättebra ut. Det var bara svullet och inte brutet, så det är jätteskönt. Och så har jag fått en genomgång över hela det här terapistället för djur. We try to make it a different environment so the dog is not thinking that he is in the bed. Yeah. They get more relaxed. Yeah, it doesn't look like a bed. The swimming pool is warm. Don't touch it, it is really warm. Yeah, the water treatment. We use it a lot with therapies. If we fill it with water and then it starts to run and they make the exercise under the water. We are specialized in physiotherapy and you can imagine that to make therapies the dog, they need to be relaxed. Yes. They cannot be stressed and like they go into the vet practice and you put in them over the table or something like that. It is not good. So we thought in a place where they can feel that they are more calm and no stress for them. There are more space up here. But now it's a cat foster. All of them are waiting for Alltså ett helt fantastiskt ställe. Jag har aldrig varit på en veterinärklinik som ser ut så här. Det är terapi för hundarna. Så att hundarna måste ju må bra. Så att det ska inte se ut som en veterinärklinik. Och det har han ju verkligen lyckats med. Så där. Nu var det klart här nere. Nu ska jag gå och kolla vad Chris gör. För jag tror att hon gör rent hos valparna. Det är ju några valpar som har räddats också. Som har blivit övergivna och sådär. Så att hon håller på och ger dem mat och vatten och städar. Så vi går in och kikar. Herregud, de ser ut som tyke, alltså mitt hjärta. Hur kan man överge dem? Hej! Ja! Hej! Är du busy? Är du busy? Va? Är du busy? Vågar inte riktigt, men nästan. Du är lite busig. Den här är ju lite mer framåt och fortfarande rädd, men ändå lite så här busig och vill. Håller de på städer åt er? Ja, det blir fint. Det blir fint. Yeah, very good. They like. Alltså mitt liksom hjärta nu med valparna, alltså nu börjar det bli jobbigt igen. Och jag fick ju liksom jättebra barn med en, så jag blev helt kär i henne liksom. Åh, nu är det jobbigt. Lilla Gracie. Så, nu har jag varit och bosat lite grann här i tjejhagen med lilla Gracies. Ja, lilla gumman, lilla Gracien. Va? Är du busig nu? Va, är du busig nu då, din lilla rackare? Jag älskar att bita på min ring.
visa Marcus valparna. Alltså, mitt hjärta. Oh, du måste se dem älskling. Kom. Ja, spännande. De är ju jätterädda och försiktiga. De blev ju också räddade som sagt. Så att de är inte så vana vid människor och är försiktiga liksom. Oh shit. Små tikbebisar nästan. Ja, jag vet. Det är helt sjukt. Ja. Hur ökar man då? Jag vill bara dra i den där. Alltså den här ska väl upp. Ja. Jag som ingenjör allt. Fattar ingenting. Fattar ingenting. Inte rätt när det är svårt. Och där är min tjej som viftar på svansen. De är jätteförsiktiga. Oh, nej men. Jag vet, det är minitykisar. Det är ju verkligen det. Alltså, jag vill ha Marcus. Ska vi ta med hem alla? Jag vill ha. Titta, där är hon ju. Det är hon. Det här? Ja. Oh. Det var hon hela tiden. Ja, hon är jättefin. Vad tycker du så liten? Ja, vad var det? De här är nog lite mindre. Ja, de här är inte gamla. Alltså. titta, vad gosigt. Hej! Hej! Är det upp och ner, va? Är det upp och ner? Vi vill ha den där, Marcus. Så det är tycker Grace och en liten valp? Ja. En liten valp, en liten valp. Du kan få döpa henne om vi tar den här. Titta. Det är ju tyke. Det är spansk gårdshund, eller hur? Måste ju vara det. Vad tyckte du att det var lite mysigt? Vad tyckte du att det var lite mysigt? Alltså det är så sjukt bara för att det är ju en minityke. Det är det. Det är därför jag vill ha henne. Och hon är ju den jättesociala liksom som kom fram till mig direkt liksom när jag lekte med fingret. Kom on. Åh, är du en mysig tjej? Hej. Jag kommer tillbaka om 4 veckor och hämtar henne. Hon är så himla fin. Hon ligger och tvättar mig nu. Men gumma. Hon är så lik tyke. Jag tror därför blir så mycket känslor. Jag känner nu att jag blir lite ledsen. På något sätt så var det liksom att hon och jag också liksom connectade. För när jag var inne här förut och vi skulle städa så var det som att vi fick ögonkontakt. Och sen började vi busa lite grann. Och så var det som att det blev vi liksom. Vad får se hon är alltså. Är det god tjejen? Men gumman. Vad gumman. Om ni kommer ihåg början av videon så det började lite dramatiskt. Jag sprang några kilometer och fångade in den här killen. Och jäklar vilken personlighetsförändring. Han var ju livrädd när vi fångade in honom. Och både högg och var väldigt aggressiv faktiskt. Och kolla nu. Alltså på någon dag tillsammans med andra hundar. Åh, han nästan somnade i min hand här. Åh, vad skönt. Vad skönt. Det är helt otroligt hur hundarna blir verkligen som sig själva här. Ja. Det här är fantastiskt. Det är jag och döpte honom till Bolt efter Usain Bolt. Han var så snabb. Jag sprang och sprang och sprang. Jag kom aldrig kapp. Till slut fick jag nog och gav nästan så inte orkade. Jag hade svårt att andas ganska länge efter. Va? Mm.
Nej, det är jag inte. Ja, du är också söt. Ja. Det sorgliga var att jag frågade Chris idag om det är någon familj som har ringt eller sådär. För många vet ju om att Chris har det här liksom rescuet. Om det var någon som hade frågat efter honom, inte hört någonting. Ingen som har hört av sig. Varken liksom Facebook eller någonting. För det är ibland om det är liksom en hej killen, hej. Om det är en familjehund så åker man ju till alla shelter eller ringer och kollar. Och nu har varit med om det några gånger. Alltså det är väldigt enstaka gånger, men så tyvärr verkar det som att han blev dumpad. Alltså, man blir ju frustrerad när folk bara kastar ut hundarna på gatan. För att, kolla, alltså det finns ingen fel med hunden. Jättefin. Fantastisk hund. Usch, hoppas du får ett bättre hem. Eller hur? Någon som älskar dig? Ja, nej, men nu har Grace varit med oss några timmar faktiskt i husbilen och hon har skött sig helt magiskt. Jag fattar ingenting. Hon brukar ju vara så busig liksom. Men vi har varit på promenader och sen så har hon faktiskt sovit i husbilen med Marcus. Vi alla vilade en stund, det var helt fantastiskt. Och nu ska hon få gå tillbaka. Ja, såg du andra vovar? Va? Mopsar upp sig. Nej. Duktig. Så att nu ska hon faktiskt Gracie. Nu ska hon faktiskt få hängen. Gracie. Alltså grejen är så här, många tror ju att det här är liksom små hundar, men det är ju en stor hund i en liten förpackning. Grace. Nej, det jag försöker säga här nu då är att hon ska få äta lite grann i bilen, våran mat, och sen ska hon få gå tillbaka en stund, för vi ska åka och filma lite grann och jobba lite grann, och då får du vara i hängnet. Lill gumma, jag försöker tvätta hennes ögon. Du är trött, gubben. Va? Hon är så pussig. Hon får göra vad man vill. Det är rätt mod. Då får man gosa. Ja, men vi får väl ta och avsluta den här delen. Jag tror vi slutar den här videon och fortsätter imorgon. Ja, exakt. För imorgon händer det ju så himla mycket grejer och vi måste hinna redigera det som har varit. Den här har ju hänt jättemycket i också. Ja. Så då kanske vi svarar på lite mer frågor. Vi ska bada Grace, vi ska hälsa på mer valpar innan vi åker. Och vi ska åka hem också. Vi ska åka hela vägen hem med Grace. Hur ska det gå? Vad är det vi vill resa? Lång väg, många dagar. Ja. Mm. Så att det blir spännande äventyr. Men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Och glöm inte att prenumerera för att vi släpper ju mycket videos nu. Ha det så bra hörni. Vi ses när vi ses. Ja. Tja då!